Hello. Hello. Today we're gonna do knäbbat today. Nej, idag ska vi hoppa på nybörjare. Jajamän. Jajamän. Elias, Örjan, du kan slänga dig i väggen. Stackarn. All I see is girls, face me mud, on a couple drugs, smoke amigo plug, FTP my blood, great a fucking guy, or stay in your lane. Never hide, just make it, hate this fame, hate this guy, take these shoes as a day, or you're flowing through my veins, love remains that make that stain, y'all look good as cellophane, man, insane, real life, swinging on your fucking brain. We got a problem, fuck you gon' do with it. I think that just a persona, and I'm Nirvana. Papa says to make you mad, I know you want some. Rollin', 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 rollin'. Got an ounce of that cold white snow flowing. Rev up road, shot it, y'all Christ, one chosen. Slid, told the AK-47, stolen, more than Joseph. All of y'all are oversaturating, premium bet. Bitches FTP all fucking dead. All y'all look the fucking same. Fuck the flame, fuck a lane. Bitch, I'm about to swerve into the toll booth and scrape the chains. Bring out your dead and blame it on yo. Bitch, I pull up K. Now I'm by my right leg till I say okay. K9 on his hind legs, ripping off your face. All I gotta say is G590 to the grave. One color, two numbers, three fingers in the sky amongst the thunder. I'm like, fuck the others, I'ma bring the ruckus, somebody. Fuck your bitch, she swear she suffers under the covers. I'm a hellbound, shorty wanna die. I'm a hellbound. Shorty said she might let them bells bound. Shorty wanna cry, I'm like, fuck it every night. Keep turning black, I close my eyes. Jäklar! Jag var sönder, jag blev... Breakdance har du inte. Va? Jag vet inte. Fram ur det. Det är bara så här. Här är med. Åh jäklar äckligt det var. Jag såg det bara. Var det på inspelning och... Det såg för jävla kul ut om ni skulle ha sett härifrån. Jag landade typ där. Och du landade fan långt ner. Ja, och på bakhjulet. Jag tänkte att det var typ så här, boom. Jag tänkte nu blir det en olycka. Nu dör jag. Först när jag kom här efter dig, tänkte jag fan, han ramlade. För jag såg inte komma här. Tänkte bara, nej, ska jag vika av eller ska jag fortsätta? Vad gjorde du då? Nej, jag åkte. Men jag tänkte bara, jag hör han ska få åka då. Hade jag hört det? Tänk om jag hade gasat som satan i luften där. Ja, då hade du typ blandat på det. Då hade jag dött. Ja, då hade du blandat på botten. Fan vad det. Jag fick upp några papper. Snigel. Papper. Snigel. Papper. Jag höll på att inte få igång den här. Ja, jag såg det. För att jag missade växelspakarna så växlade jag bara...
Jävlar, koppla lite. Men koppla snabbt. Ja, den håller på att rosta där.